Du är på väg till en föreläsning med skolan som Cinoteket håller i. Lär oss lite roligt ett och annat. Vi ska till Science Technology Museum och sen så ska vi gå på marknaden som ligger där i tunnelbanan, tror jag. För jag ska shoppa lite kläder. Push me, and then just hurt me, till I can get my satisfaction. Satisfaction. Touch me till I can get my satisfaction. Push me and then just touch me till I can get my satisfaction. Vi har gått runt på Shanghai Science and Technology Museum hela dagen. Jättekul, jättemycket fint. Jättestort där. Herregud. Nu är klockan 7 på morgonen och vi ska åka buss till Ningbo. Den inre friden är väldigt svår att hitta. Men i The Humble Garden är den väldigt enkel att finna. Ja. Can't stop here. It's bad country.